Men tja, och verkligen lite video där jag visar upp lite och nya i Minecraft 1.5 som kommer imorgon. Detta är snapshoten, så att man kan säga att detta är exakt som kommer släppas imorgon, för det kommer någon ny release. Så att som ni ser här direkt så är texture pack borta. Så bara inspelare, spela online, inställningar och språk och stänga av spelet. Från och med nu så finns texture pack här i, liksom de ligger där. Då har jag massa gamla texture pack och all texture pack måste uppdateras, för inga gamla kommer funka. För nu, från och med nu så ligger train-filerna i för sig. Innan var det liksom en stor bild med massa saker, men nu kommer det egna. Så vi hoppar in till, ja, ska visa upp lite av nya i själva spelet andra block, så att vi kommer tillbaka alldeles strax. Här är det faktiskt ingenting nytt egentligen. Det är de. Sen har vi detta, så att här har vi faktiskt inget nytt. Så har man ju anpassat för det här. Och vi kör bara en superplatt. Så vi kör 1.5 här med. Så att yes, vi skapar en ny värld, laddar värld, konterar värld. Så yes, vi ska visa upp lite av det nya i det där vackra spelet. Skapar terräng. Jag behöver inte skapa, tycker jag. Det borde typ finnas med, för det är en vanlig platt värld. Eller jag kommer med NPC-vilt och skit, så att. Så. Nu tog inte jag dock game mode, men jag hoppas att det går fusk. Nej, då får vi visa för de som inte vet. Det är också öppna för LAN, tillåt fusk på, och bam. Så har man startat en LAN-värld, och då kan man skriva så här. What? Ja. Han buggar sig först och sen lite håller jag fortfarande in MS-lag. Så. Då ska vi försöka visa upp någonting här. Kanske jag har monster egentligen. Lite nytt. Här gör vi den. Det var ganska mycket nytt egentligen. Och väldigt mycket bra saker. Här är egentligen det som är nytt i själva redstone-filen eller saken. Så jag kan göra något spännande här. Här har vi en dagljussensor eller solpanel. Fast den kan ju inte ladda ström som Infinity Beast till exempel. Alltså, nu är det ljust, så är det nu ström 16 block tror jag. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Om jag sen säger time set. Sätter den till 13 000. Då alltså den förminskar sig hur mörka det blir. Nu lyser den ändå fortfarande lite. Sätter till 14 så tror jag att allt släcks, va? Ja. Så sen så kan jag sätta time 0. Säkert hit. Nej, det är inte mitt på dagen är 0. Det är typ 12 000, va? 13. Och jag ska bara 1300. Eller 1300, sätta en nolla till det, så kommer det bli kväll. Skriva om allting. 10 och så är 2. Nu tror jag att. Ja. Men det beror på ljus där. Så ska vi ta fram en kista. Diverse. Har det hett så innan? Eller hetat. Hettigt, tuttigt. En här också ny kruvagn med TNT. Som sprängs och aktiveringsräls. Va? Sensor. Okej. Okay. Den är också ny. Den visste inte ens jag om. Om man sätter det sådär. Och jag sätter den där på. Kommer den sprängas, ja. Så åker en TNT-kartel. Ja, på här så kommer den sprängas. Och det blockstank kvar sen är på. Om det är ett bugg, det vet jag inte, men jag tycker det. Att det är ett bugg. Jag tycker inte ska vara som en. Dela bra. Här är inget nytt. Alla böcker, potion. Ja. Ser nog väldigt samma ut de flesta. Men en kista ska i alla fall vara fram. Just det, fällkista. Och vanskista.
Det är en ny kista också här som ni ser. Bam. Oj. Då kan jag sätta kistan bredvid den. Om man nu vill det. Faktiskt. Så är det möjligt. Fast det är olika sorter. Men det går. För man nu. Så det är ju trevligt. Hopper kan sätta den där. Släng in den. Då känner jag det dit. Och den sån här. Så ser det samma. Ja. Okej, vad är skillnaden egentligen? Det är lite rutt där. Och det är tillbaka igen. Men alltså vad jag förstår så är det faktiskt ingen skillnad egentligen på de här kistorna. Så här redstone block som jag längtat så länge här är ni ihoppackade. Alla rösterna. Nej men. De här power åt alla håll. Så att om jag sätter redstone. Ändrar sånt där. Paus den. Där på. Okej, det är ganska logiskt men. Man kan sätta på. Där. Sätt block där. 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 Och så. Sen kan jag säga. Sen. Så liksom power åt alla håll. Förutom. Hit om vi förstör det block så undrar. Men om vi sätter så här. Så power den inte hit. Men det är ganska logiskt. Så att. Det här blocket är väldigt underbart. Bra att ha. Sen så är tryckplatta lätt. Jag tror inte jag kan gå ner den va? Nej. Det måste ha typ en visst antal block där på. Så om vi tar fram sten en stack. Slänger ut den där på. Ja. Ja, då blir det power. Så behövs en halv stack egentligen. Ja, mindre än det som är kanske 16. Och sen ställer oss här. Ja, den till med 16 kanske mindre, men sen har vi en annan tryckplatta från och med nu också. Tung heter den här. Man kan göra sen trä och sten har vi också. Kan vi ta fram då, bara för att jämföra lite. Så tar jag ju såklart bort träplattan. Så, eller kanske, ja. De här olika finns det från och med nu. Den här liksom, den här bara börjar stå på den. Den där kan du lägga saker på. Kan du inte, men den här måste stå på den. Ja. De behöver inte prata om, för de är gamla ändå. Sen par de här olika. Jag känner mig duktig. På att placera de här bra. Om det är hit bort. Jag tror att de kan parra över 16 block till dem. Nej, kunde de inte, men. Som sagt, det beror på hur mycket man lägger på här. Om vi lägger på. Jag lägger på typ 8, 10, 16 säger vi. 17 blir det, men. Ja, de kommer inte på. Fail. Sen. What? Ja. Gå en hit. Man lägger på typ 3 stack. Lägger på en stack till. Därpå. Sen ska man ju träffa också. Här vid dem blev lite fail. Ja, då blev styrkan länge så sen. Så det som jag lägger på. Så räcker länge så behövs typ 2,5 stack på den här. Eller kanske 2 stack. Vad har jag egentligen med? Alltså detta är en redstone update, så det är väldigt mycket redstone. Sen kanske jag har gjort om någon sån här sak. Men tror jag faktiskt inte. Alltså men här den kommer inte så jäkla användbar. Sen går det liksom inte att visa upp. Det finns ju så många vis ändå, men man kan typ göra så här. Bam. Man säger att jättemånga har varit och minat på en server, säger vi. Eller alla har kört event och så ska man tumma alla samtidigt. Jag vet inte vad det skulle vara, men typ har en fet kista här. Nej, det var fel sort. Ska liksom bara ska vi skaffa block. Det börjar med ett block och sen med stock. Så. Kan man liksom lägga i här. Liksom frakta sakta men säkert bort. Kolla här, nu börjar det bli 46. Gå vidare bort och sen kommer allt hit. Slut. Alltså man kan sagt bygga så här gött nu med kisten. Äntligen. Äntligen. Kan man göra så här kistgubben.
Nej, alltså, om man vill ha ett gött skafferi eller skafferi förråd så kan man ju använda sig av de andra kistorna. Hur man craftar det eller så kan man söka upp på Minecraft Wiki. Kan länka till den här beskrivningen. Men de flesta vet nog om det. Man kan inte... Jo, nu kan man gå i det. Men alltså man kan slänga i block så här också. Det som är grymt. Och sen åker de in här. Så sen åker de hit. Så man tar i oss en stack med ugnar. Som till exempel. Kan vi... Ja, slänga ut alla dem. Slänger vi ut så. Ja, nu studsar några ut men... Så... Maten i dem, sagt men säkert. Den uppdaterar inte om jag är i kistan. Okej, man i kistan så kan jag inte lägga i. Verkar som, så det är kanske inte dåligt. Eller jag gjorde när jag tar, kolla här. 43. Och så kollar vi här 46. Men tar vi i så 47. Så väntar vi några sekunder. Typ tills exakt nu och så upp nu igen. Nej. Okej, okay, man får inte vara i kistan jag ska lägga i där, så det var ju lite dåligt, men jag tror jag ska säga med en uppdatering. Jag själv, alltså nu känns det som många Minecraftare som har varit inaktiva nu ett tag, så de flesta är i alla fall privata, om man säger så. För det är mest jag håller koll på, så att de är inaktiva, men alltså det finns inget att göra, liksom man längtar sin uppdatering. Uppdateringar, ja. Nej, och det kommer egentligen nu, så att det ska nog bli trevligt där. Och jag vet inte varför jag satt den där. Alltså man kan bygga typ värsta långa vägen här. Alltså de kan frakta hur långt som helst. Men det är att man måste chans. Man måste vara uppdaterad för annars kan inte flytta. Men om jag lägger det här nu. Bam. Kommer den åka ända hit bort. Kommer jag. Sen den här nu. Ja. Den typ säkert här borta nu. Ja. Så det är liksom. Det är faktiskt ganska fräckt. Om du transporterar från din mining place och. Sen kan man bygga ut med kistor där. Och sånt. Här under kan du inte sätta någon, va? Nej. Men. Man kan kombinera ihop så kommer en härifrån. Så och sen en härifrån där. Man kan så fylla från alla håll, egentligen förutom uppifrån. Lior kan man också. Underifrån menar jag. Nu kommer den här dock. Nej, där kan man typ inte kasta i. Nej. Det kanske man också kommer fixa sen så att det inte är liksom... Eller så att det är luft här emellan så jag kan slå igenom där. För nu kommer den här mat i de här. Om jag säger. Kommer den skjuta i den där tror jag. Nej. Okej. Okay. Då vet vi en till sak. När vi är så här så kommer han skickas in här och ner där. Nej. Okej. Okay. Sagt, det får man experimentera med själv. Men det är faktiskt det som är nytt. Och de här kommer så gött. Alltså man vill ha saker som lyser på natten. Liksom lampor i städer. Det är bara att sätta ut sån här. Och bam, när tillräckligt mycket ljus och power nu till. Eller inte ha något ljus. Så här kan man sätta en piston här som blockerad så länge den har ljus. Den typ går hit för annars blir det väldigt mörkt. Hit och inte något power längre. Bam! Då tänds alla lampor i staden. Kan man göra faktiskt väldigt bra, det som många andra har kommit på. Men det var allt för idag. Sagt, den här blev lite fail på en del ställen eller väldigt många. Rörelsensblock, craften och bara med att ha 1000 sådana där. Och sen ska vi ha ett crafting table. Där. Jag vill testa så det funkar. Alltså det är så man gör. Sagt, imorgon. Då kommer den här härliga uppdateringen. Ja. Gött. Gjorde inget lock, jo. Men det var sagt allt för idag. Och kanske någon läser någonting av det här. Man kan parra med sånt. Kan man köra en minecart ovanpå där kanske. Det ska vi testa. Gruvagn med hopper också kan. Finns det ju. Det är också jäkligt nice att kan frakta saker på något sätt. Just som att det är booster rail. Men. Ja. Kan sätta en sån. Och härifrån ha olika vägar. Så. Om man nu skulle bara vilja åka iväg direkt.
Ja, kunde haft en sån. Det är tycker jag att fixa typ växelspår eller något. Som kopplar ihop allihopa korstvärs. Fast så måste man kunna styra det, men alltså det. Det hade nog varit nice, men nu är det inte så att. Ja. Om någon gillar det så var det ju trevligt att lära sig av det här. Men i alla fall, tack och lärt avsnitt. Hej!